Ute på gatan vandrar jag omkring. Jag vandrar omkring, kan du hitta vart jag ska? Gud, vilken varm tröja du har. Det är, alltså, kolla solen, den gassar ju på. Och du går runt med en jävla vintertröja. Ah, ja, men här är det ju! Mitt nya jobb! Jag har tagit anställning på ICA. Men för att kunna bli miljonär på den här skiten så måste jag tänka utanför boxen. Därför tänker jag att den här lilla butiken får vara ICA. Vi har två hyllor och vi har en dator där vi beställer varor. Och frågan är, kan jag sätta priset så högt så att det nästan blir en riktig simulering av verkligheten? Det blir ju flera miljoner jag får lägga ut varje gång jag handlar för den. Ah, det var det när jag var ung, vet ni. Då hörde ni när jag var ung. Då kunde man köpa en refreshers. För 50 öre. Finns det ens öre längre? Jag vet inte. Vem vet? Lyssna på mig någon. Jag såg den där galna gubben som man ibland ser ute på stan. I alla fall, nu ska vi ställa grejer här. Market. Vad vill vi sätta upp på våra hyllor? Vad ska vi sälja då? Pasta, olja, socker. Vad fan? Han stänger med grejer. Vi kanske låser upp med grejer sen, antar jag. Vi behöver bröd. Vi köper hem... Oj, jag har bara... Jag har 50 spänn bara. Va? Får jag typ köpa in en bröd? Kan ta två pasta. Och sen, nej, jag hade inte ens råd med en sån där cereal. Wow, jag har inte råd med någonting. Så där blir bra. Okej, två mjöl, två pasta, en bröd. Och vart hamnar det här då? Är det... Okej, det bara... Det släpps av på gatan. Åh nej, nej, mina varor, de har fysik på sig. Jag kan putta in dem kanske. Vi puttar, putta in lådan. Okej, så här har vi en jävla skit. Ah, aha! Okej, okay, I see. Throw. Ah, sure. Spelet så kasta, då gör jag det. Jaha, vänta nu. Det var inte bara en bröd. Det är ju flera bröd. Aha! Throw. Kasta i ansiktet på den här. Ica Stig, jag är Ica... Oj. Ica Stig, jag är Ica Stig. Nu ska jag väl sätta priser på det här. Vad kostar det då att köpa in? Kan man se det här kanske? Market price 3,12. Average cost 0,9. Market... Jaha! Okej, så det kostar 3,12 i market. Om jag sätter den lite högre då. Jag sätter 4 på den. Och brödet får kosta 5. Mjölet får kosta 4,5. Så! Då tar vi öppna då! Sådär! Välkomna in mina kunder! Åh! Min första kund! Hallå! Okej, hur gör det här då? Så. Jag får blippa! Åh, fy fan vad roligt att ta pengarna. Tack, 9,50. Perfekt. Du behöver change 50. Vad måste jag sitta och räkna ut? Okej, okay, nu då. Approve. Så, okej, okay. Ah, jag fattar. Fan. Jag jobbar på ICA. Åh, det är så jävla roligt. Kort. 5 dollar, tack. Åh, vad ska du ha då? Pasta och mjöl. Ska du bli tjock? Bara kolhydrater. Vet du, jag hånar alla kunder. Det är det som är min specialitet. Jag är som Karens ICA. Hur är det, gamla sopa? Ska du hem till din fru som inte älskar dig och din hund som bajsar i balkongen? 9 dollar, tack. Skit på det. Alltså, grejerna, de köper ju även fast det ligger över marknadspris. Jag borde kunna höja priserna lite mer. Tack och ja, korv med bröd. Kan vi beställa mer kanske? Nu har vi ändå fått in... Vi har 50 spänn mer nu. Det här är ju asbra. Okej. Okay. Då kan vi köpa in... Åh! Min dröm! Köpa flingor. Purchase. Yes. Got it. Okej, okay, vi har en kund här. Nej, inte closed. Åh, kommer tillbaka. Bra. Blink, blink. Och så kort. Och så kostar det 8,50. Tack. Skit på dig. Tror jag att du betalt för påsarna eller? Fan, påsar kostar ju lika mycket som bröd nästan. Du ligger tånger på fulla gatan här. Det är asbra. Så ska det vara. Vet du, köp. Så jävla mycket skit här. Oj, här. Ta en kartong. Nej, jag fick inte slänga det in. Men då slänger vi på gatan här igen då. Bro, så. Blip, blip. Pengar. Varsågod, ta växel. Jag måste sätta pris på den här för fan. Den här kostar 6 dollar. Men om jag sätter typ 8 dollar på den här. Kommer du köpa i alla fall? Nu ska jag göra en fuling här. Vi höjer allting med 1 dollar. 5. Och det är efter att de har tagit här. Det är ju skitbra. Blip, blip. Tack. Du köper i alla fall. 8,50. Pip, pip. Du köpte såna flingor. Tack ska du ha. Och du, det är du igen. Fan, du älskar min butik. Freaking idiot. 14. Nu börjar det bli dyrt för dig. Åh, hur fan, nu blir jag rik. Jag ska beställa hem socker nu. Är det något mer som jag saknar? Nej. Jag har beställt hem ganska bra grejer för French. Här, ta pasta. Oj, hon lämnade 100 lapp. Jesus.
Här, ta $95 tillbaka då. Jesus, my Jesus. Jag kunde inte fått lite dricks, eller? Jag älskar det här, att man beställer och så kommer en kartong ut på gatan bara. Ingen person som levererar. Är susu! Sugar, powder sugar. Och sen kartonger på hela gatan. Kartonger på hela gatan. Och sockret ska vi sälja för $8. Det verkar som att de köper i alla fall. Fast det är skitdyrt. Det är för att de inte har något val, precis som vi andra. Fan, nu har vi $80. Jag känner ju asmycket på det här. Alltså, nu kanske det slutar komma in kunder när jag höjer priserna så jävla mycket. Nej, det kommer fan in. Det är du! Det är du från GTA! Ah, too expensive for me! Nu säger de till här. Ah, ja, vi får sänka med $1 på det här. För jag trodde jag hade någonting. De kommer in och så bara, nej, det är too expensive. Jag förstår er, jag tycker det är samma. Åh, jävlar vad bröd du ska käka. Ska du ha rostbrödsparty hemma? Du då? Åh, jäklar vad socker! Det är hur mycket socker som helst! Alltså, du kommer inte må bra sen. Du ska trycka dig 2 stora paket. Med typ 1 kilo socker i. Ja, det är 1 kilo stora. 2 kilo socker ska du äta. Varför ligger det inte fler kartonger på gatan? För du måste slänga in mer. Så, det här är jättebra. Så många kartonger. Vi ska spara alla kartonger, verkligen. Vad har du då? Jag är en massa skit. Undrar om jag kommer få göra om till där carry. Oh, kan jag flytta lampan? Oh, just det. Jag kan ju flytta typ allting nästan. Jag tänkte ifall man skulle få göra om butiken sen. Bygga ut med nya rum och så. Det kommer man säkert få göra. Cereal var för dyrt, sen. Så jag får väl sänka den. $7 då. $8, tack. Åt helvete. Nu är det en så här asmörk butik. För nu har jag hittat en lampa här. Tänker jag om bara så här så kommer de in i mörkret. Så ser de inte ens priserna. Big brain mode. De köper i alla fall. Då kommer de fram här. Så. Och kolla, de köpte 4 prylar. $20, det var fan... Vad billigt för dig. Sådär, tackar, tackar. Nu har jag $170! Jag önskar jag kunde beställa mer produkter än det här. Jag tänker om jag gör mina, som det står nu, perform check, alltså jag gör 25 stycken. Då kanske jag går upp i level. Eller hur funkar det här? Management. Product license! Aha! Då kan vi sälja vatten, ost, ägg. Måste jag ha licens för att kunna sälja ägg? Vad är det måste jag ha en ägglicens? Det kostar ju hur mycket som helst. $200 för att få sälja ägg. Kan det bara komma 2 kunder till, tack. Nej, press enter och finisher dig. Okej, ja, jag får stänga här då. Så, är det klart nu? Gud vad skönt med ett spel där man slipper gå hem och sova. För att det är ju bara en till grej att göra i ett spel som är så jävla dryg. Man är alltid, i alla de här simulatorspelen så måste man alltid gå till en säng. Och det är alltid i en container eller i en gränd. Och där sover man i en pissig säng. Men här var det bara trycka på enter. Gud vad skönt, start next day. Ha, vad behöver vi fylla på nu då? Pasta och bröd. Det är kolhydrater, älskar folk tydligen. Och kartongerna ligger kvar. I love it. Här är en till. Och hej! Det är öppet för business. Det är bara att komma in. Oh, titta här, vi kan låna saker. 750 spänn. Nej, det är inte värt va? Fast det, då kan jag ju... Jo, men det kanske är värt det. Då kan man ju köpa mer licenser. Då slipper jag bara sitta och sälja pasta för $4. Kan man sälja andra grejer också. Jaha, ta det. Ska du betala med cash? Cash finns. Hörrni, vi satsar. Bank. Och sen tar vi ett lån på 5 dagar. Det är nog jättebra. Så, ja, pay off early. Det är jätteskönt. Okej, nu har vi råd att betala en licens. Åh nej, required store level 3. Ah, ah ja, jag kommer ändå ha råd att betala tillbaka där. Men då kommer jag förlora för att det är ränta på det. Det var jättedåligt. Det är inte lätt att ha en ICA-butik. Och när blir jag level 3 då? Det står faktiskt purchase product license using computer. Allt är låst. Hur levlar jag upp då? Store level 2. Ja, jag är start på level 3. Bra. Okej, vi behöver bara sälja lite mer. Hallå, min gode herre. Du ser ut att ha mycket pengar. Du har kostym. Aha, bröd var för dyrt för dig. Då får vi ändra priset då. Tycker du att $5 är för dyrt? Jag ser att du har kostym. Du har pengar. Men du köper nalle flingor. Okej då. Åh, ska vi göra den här klassiken? 4,99. Nej, bröd var för dyrt och pasta var för dyrt. Vad fan då? 3,99. Ser jättebilligt ut. Vänta. Du, är du mördaren honom på senare tid eller? Ja, nu köper vi licens. Let's go. Yeah. Purchase. Jag kan ju beställa Bawa. Åh, titta här. På våra nya fina produkter vi kan köpa. Bawa, cheese, kaffe, ägg, mjölk och te. Har jag hylle för det? Ja, men det har jag ju. Och han köpte sista flingan. Måste jag fylla på flingor också? Oh my god! Titta vad fina grejer! Här är te! Slänger ut kartongerna där.
Vad fan vill du köpa? Fan, är det mörkt det var? Så. Vänta nu, ska inte mjölken stå i något sorts kylskåp? Ja, precis. Släng mjölken på gatan så länge då. Måste jag köpa ett kylskåp alltså? Fridge A. Ja, sure. Och så beställer jag den. Kommer den på gatan då? Oh! Titta, här är mitt nya kylskåp. Åh, fy fan, det är ju skitbra. Här, mycket te, bra. Ja, då är vi klara med den här dagen också. Gå och lägger oss. Då ser vi då att jag har plus 488. Jag ligger plus fortfarande. Och du, allt är slut. Wow! De har tömt min butik. Men det är tur att de inte har snott mina varor som har legat hela natten på gatan. Här, tar lite kartong. Det är vad som händer om man bara slänger ut den här kartongen här. Det borde ju vara värsta högen efter typ 3 avsnitt. Jag hoppas verkligen det kommer bli annat också än att jag bara har den här lilla butiken här. Att det blir en stor jävla supermarket till slut. Eftersom spelet ändå heter Supermarket Simulator. Det här är fan ingen supermarket. Men nu öppnar vi. Det här är ju mer en så här convenience store. Just det, jag ska sätta priser, ja. Tjena, ska du köpa te och vatten? Bra, det är en bra kombo. Utan vatten, inget te. Tyckte du att mjölken var för dyr? Va? Gå någon annanstans då! Dra åt helvete! Så jävla förbannad på alla. Tycker man att mina saker är för dyra, då får de väl färdkör skita på sig. Mjölken är inte alls för dyr. Det är helt perfekt i pris. Nu måste jag tjäna ihop pengar så jag kan betala tillbaka det här jävla lånet komma på. Det här lånet är inte trevligt. 615 måste jag ha för att betala av det. Men det är lugnt. Nu har vi köpt in grejer. Nu har jag i och för sig spenderat på kylskåp. Men det kanske kommer gå i alla fall. Annars kommer väl maffian och käkar upp mig. Hur länge har jag? 4 dagar. Kan jag tjäna ihop 650 spänn på 4 dagar? Men tycker du att botten är... Nej men det är jättebilligt vatten. Köper du bara te då? Okej, okay. Ja, nu har jag sänkt priset på vatten. Du kan gå och hämta en sån flaska. Nej, och följa efter den då. Hörru, ska du någonstans? Men tror att du är va? Tänk om en butiksägare skulle gå efter sina kunder så här bara asjobbig. Där bodde du, ja. Du teleporterade in i backrooms. Välkommen, kära kund! Det här ignorerar mig då. Här står jag och välkomnar folk. Men boa-wa-a! Expensive boa-wa-a. 2 bröd istället för boa-wa-a. Oho! Kaffe! Jag älskar kaffe. Tack för ditt köp av kaffe! Gud, hur ska jag tjäna ihop de här pengarna? För att ta ett till lån, eller? Jag måste ha 300 spänn snart. Inom 4 dagar. Och nu! Titta, nu ploppar kunderna in. Nu har jag satt bra priser. Nu är de nöjda. I will earn some money now. Yes, yes. Okej, vi har 440 spänn, hörni. Show me the money. Det är bra. Det här vattnet är jättebra. Bra köp. Men du, kära kund, kolla in det här då. Vänta, var det mörkt? Ja, det var nog. Jag har inte tänt lampan idag. Måste man göra det varje morgon? Det var nästan samma person. Du är rik. Du har kostym. Vit kostym. Men vadå expensive? Jaha. Ja, det var ganska expensive faktiskt. Så jag sa att du hade pengar. $20. Har du inte råd med ägg eller va? Kostar bara någon dollar mer. Jag sänkte bara med $1 faktiskt. Åh, min ärade kund. Men kaffe. Du ska köpa kaffe. Det känns som att jag måste sänka liksom alla priser till den. Jag får aldrig ha överdrivna priser. Då går de och köper någon annanstans. Så får de ta bilen till Coop. Men det ska de inte behöva göra för jag är fan ICA-Stig. Come for the prices, stay for the experience, säger jag bara. Att komma in i min butik är en riktig experience. Gud vad ljus jag är på den här sidan. Så kanske nu är jag inte lika. Jaha, jag hade en kund här. Okay. Ja, nej, nu får ni fan köpa klart här. Det är dags att stänga butiken. Finish today, pop! Nu börjar det gå bra här tror jag. Nu måste vi beställa mer pasta. Intressant gameplay. Jag ska beställa mer pasta. Och ännu en kartong till samlingen. Du ser ut och vill köpa saker. Ja, det ville du. Vad ska du ha då? Stå bakom axeln. Men ägg är för dyrt. Jag tycker inte det är för dyrt. 4,50 då. Jävla kinkiga gubbar. Olja är för dyrt. Han tyckte nog allt var för dyrt. Vad köpte du istället? Köpte du ägg i alla fall? Ja, det är bra. Du då? Tycker du att saker är för dyra va? Nej, bra. Ta allting. Du har kontanter. Vad skönt med ett sånt här spel. Det är ingen tjuv som kommer och snor saker heller. Så det är ofta en grej. Folk lägger in bara för att man ska typ ha ett baseballträ och slår dem i huvudet. Men titta, nu har vi nästan alla pengar. Och vi kan snart betala tillbaka lånet. 4,65. Vilket mysigt spel det här var egentligen. All right, då betalar vi av det här skitlånet då. Pay off early. Haha, jag är skuldfri. Gud vad skönt. Okej, hur kan vi utöka det här nu då? Growth. Section 2, 350 spänn. Då kan vi få större utrymme. Ja, det är inte dåligt. 4,4 meter. Är det ett lika stort rum kanske? Typ. Men är det här inne? Jag vet inte. Det är många frågor nu.
Och jag måste fylla på hyllorna, märker jag nu också. Fan vad ni stressar mig! Jag vill bara fylla på varor. 26,50. Åh, kartong! Och en till kartong! Så, nu. Åh, jävlar, nu är det kunder här. Hallå, ska du köpa allting här? Ja, det är bra. Och du ska köpa... Det var ju fan samma person som gick där ute. Är det din tvillingbror? Det bor bara typ 7-8 olika personer i det här kvarteret som handlar om mig. Hela tiden. Alltså jag skulle kunna jobba i kassa på riktigt. Det här var ju både roligt och... Vad håller du på med förresten? Kan du inte bestämma dig? Vad är du letar efter? Vad gör du? Den här kunden, han vet exakt vad han var, men du går bara och spassar där. Åh, jäklar vad grejer! Där, då är du klar nu. Så har du hållit på klart nu. Okej, då stänger vi final. Pop! Nu tror jag att jag kan utöka den här skiten. Nu har vi 337 och vad kostar den? 350. Ja, men snart då. Vi bara öppnar upp här. Varsågod, kom in. Vad behöver vi fylla på med? Olja! Och med inte mjöl, men ost! Flingor! Pasta! Te! Det är så jävla skönt att slänga kartonger! Man ser ju vem som har varit här. Sköp! Oh, älskar min lilla kartonghög. Min kartonghög är det bästa som finns. Vad glad jag skulle bli ifall jag kom in i den här affären och så är det någon som sjunger om sina kartonger. Kartonghög, kartonghög. Jag kan inte alls utöka affären nu, för jag har ju förlorat pengar när jag köpte in varor. Det måste komma in någon riktigt rik jäkel nu. Jag skulle bara köpa ost! Vad fan? Snål jobb. Åh nej, jag hade räkningar också. Jag förlorade ännu mer. Nej men, åh, rent också! Ja, men där försvann ju alla pengar. Åh, det där var inte roligt att höra att jag måste betala räkning. Det ante mig. Nej, hörni, tack så mycket för att ni kikade på det här. Vi tar och fortsätter på vår lilla affär. Vi ska bli internationella. Vi ska öppna upp kedja hela världen. Ta över mänskligheten. Och förslava alla. Så att de jobbar åt oss. Vad tycker ni om det här? Skriv lite kommentar här nedanför så läser jag den. Tumma gärna upp videon också för att visa att ni gillar videon. Och sen hörs vi imorgon med ett helt annat. Bye!